Jag heter Sofie och är florist. Nu ska vi se hur ni kan ta bort all jorden på hyacinten och sätta den i en vacker vas istället. Det kan vara lite svårt att få bort all jorden, men man får jobba med fingrarna. Och för att göra det ännu lite bättre så sköljer vi de här rötterna. Då har vi fått hyacinten ren. Då ska jag sätta den i en liten vas. Men för att den ska stå fast här uppe och inte ramla av så tar jag en sån här fiffig blomsterpinne. Sticker upp i löken. Viktigt här att tänka på är att rötterna ska gå ner i vattnet men att löken får aldrig hamna i vattnet. För då kan den börja ruttna. Så det är bara de här små rötterna som ska komma ner. Då står den där och ramlar inte.